لما لا تأتي؟ Varför kommer ni inte? Varför kommer ni inte? الطقس جدا سيء. Vädret är så dåligt. Vädret är så dåligt. لن آتي لأن الطقس جدا سيء. Jag kommer inte eftersom vädret är så dåligt. Jag kommer inte eftersom vädret är så dåligt. لما لا يأتي؟ Varför kommer han inte? Varför kommer han inte? هو غير مدعو. Han är inte inbjuden. Han är inte inbjuden. لن يأتي لأنه غير مدعو. Han kommer inte eftersom han inte är bjuden. Han kommer inte eftersom han inte är bjuden. وأنت لما لا تأتي؟ Varför kommer du inte? Varför kommer du inte? لا وقت لدي. Jag har inte tid. Jag har inte tid. لن آتي إذ لا وقت لدي. Jag kommer inte eftersom jag inte har tid. Jag kommer inte eftersom jag inte har tid. لما لا تبقى؟ Varför stannar du inte? Varför stannar du inte? علي متابعة العمل. Jag måste arbeta. Jag måste arbeta. لن أبقى إذا علي متابعة العمل. Jag stannar inte eftersom jag måste arbeta. Jag stannar inte eftersom jag måste arbeta. لما تذهب الآن؟ Varför går ni redan? Varför går ni redan? أنا متعبان. Jag är trött. Jag är trött. أذهب لأني تعبان. Jag går eftersom jag är trött. Jag går eftersom jag är trött. لما أنت ذاهب الآن؟ Varför åker ni redan? Varför åker ni redan? الوقت متأخر. Det är redan sent. Det är redan sent. سأذهب لأن الوقت أصبح متأخرا. Jag åker för att det redan är sent. Jag åker för att det redan är sent. لما لم تأتي؟ Varför kom du inte? Varför kom du inte? كنت مريضة. Jag var sjuk. Jag var sjuk. لم آتي لأني كنت مريضة. Jag kom inte för jag var sjuk. Jag kom inte för jag var sjuk. لما لم تأتي هي؟ Varför kom hon inte? Varför kom hon inte? كانت متعبة. Hon var trött. Hon var trött. لم تأتي لأنها كانت متعبة. Hon kom inte för hon var trött. Hon kom inte för hon var trött. لما لم يأتي؟ Varför kom han inte? Varför kom han inte? لم تكن لديه الرغبة. Han hade ingen lust. Han hade ingen lust. لم يأتي لأنه لم تكن لديه الرغبة. Han kom inte eftersom han inte hade lust. Han kom inte eftersom han inte hade lust. ولم لم تأتوا؟ Varför kom ni inte? Varför kom ni inte? سيارتنا كانت معطلة. Vår bil är trasig.
Vår bil är trasig. لم نأتي لأن سيارتنا كانت معطلة. Vi kom inte eftersom vår bil är trasig. Vi kom inte eftersom vår bil är trasig. لما لم يأتي الناس؟ Varför kom inte människorna? Varför kom inte människorna? قد فاتهم القطار. De missade tåget. De missade tåget. لم يأتوا لأن القطار فاتهم. De kom inte för de missade tåget. De kom inte för de missade tåget. ولما لم تأتي أنت؟ Varför kom du inte? Varför kom du inte? لم يسمح لي. Jag fick inte. Jag fick inte. لم آتي لأنه لم يسمح لي. Jag kom inte för att jag inte fick. Jag kom inte för att jag inte fick. لما لا تأكل الكعكة؟ Varför äter ni inte tårtan? Varför äter ni inte tårtan? علي أن أخفف وزني. Jag måste banta. Jag måste banta. لا أكلها إذا علي أن أخفف وزني. Jag äter den inte för att jag måste banta. Jag äter den inte för att jag måste banta. لما لا تشرب البيرة؟ Varför dricker ni inte ölet? Varför dricker ni inte ölet? علي متابعة السفر. Jag måste köra. Jag måste köra. لا أشرب البيرة إذا علي متابعة السفر. Jag dricker det inte för att jag måste köra. Jag dricker det inte för att jag måste köra. لما لا تشرب القهوة؟ Varför dricker du inte kaffet? Varför dricker du inte kaffet? إنها باردة. Det är kallt. Det är kallt. لا أشرب القهوة لأنها باردة. Jag dricker det inte eftersom det är kallt. Jag dricker det inte eftersom det är kallt. لما لا تشرب الشاي؟ Varför dricker du inte teet? Varför dricker du inte teet? ليس لدي سكر. Jag har inget socker. Jag har inget socker. لا أشرب الشاي إذ لا سكر لدي. Jag dricker det inte för att jag inte har något socker. Jag dricker det inte för att jag inte har något socker. لما لا تأكل الحساء؟ Varför äter ni inte soppan? Varför äter ni inte soppan? لم أطلبها. Jag har inte beställt den. Jag har inte beställt den. لا أكل الحساء لأني لم أطلبها. Jag äter den inte eftersom jag inte har beställt den. Jag äter den inte eftersom jag inte har beställt den. لما لا تأكل اللحم؟ Varför äter ni inte köttet? Varför äter ni inte köttet? أنا نباتي. Jag är vegetarian. Jag är vegetarian. لا أكل اللحم لأني نباتي. Jag äter det inte eftersom jag är vegetarian. Jag äter det inte eftersom jag är vegetarian.